när man ser ett pågående slagsmål, man hinner inte tänka någonting, utan det är bara instinktivt springa dit och göra vad man kan för att förhindra det som pågår. David skyndar upp till mig. Du ligger still. Där är det på mage. Är det okej, eller? Ja. Vevar de på varandra när du kommer? Bra. Ja. Up on your knees. Vi kommer upp i biljetthallen, så ropar spärrvakten att han slår honom. Och då ser jag att det sitter en kille på gränsle över en annan och matar slag. Liksom. När folk sitter och slår en annan människa, det funkar inte att springa dit och säga avbryt, sluta, vad håller ni på med? Det funkar inte, de kommer fortsätta i alla fall. Så då måste man gå hårt för att avsluta det hela. Any knives? Hitta något. Skruvmejsel. Alltså att sitta och hålla fast två personer som är utåtagerande, det är ju egentligen en mardröm. Men jag vet ju att min bjässe till kollega kommer när som helst och hjälper mig. Även ifall jag hinner agera före han är på plats, så kommer han bara ett par sekunder efteråt varje gång.